Hej och välkommen till Going Bananas. Här sitter jag med min favorittjej i världen, efter Hanna. Nej, före Hanna självklart, eftersom att det är min dotter. Hej. Hej. Såklart hon kommer före dig, du är min dotter. Här kommer min andra favorittjej i världen, heter Hanna. Och vi sitter här på, var är vi någonstans? Vi är på McDonalds. I? Strängnäs. Strängnäs. Kan ni tänka er, vår gamla kanal som vi hade, eller jag hade, så var det jag och Nova, så började vi så satt för att prata lite grann så här om saker som hände. Och sen så pratade vi om att grannen hade tagit och smutsat ner våran bil. Får du ihåg det? Men sen så satt vi och sjöng en låt så här för mamma då. Så gick så här, dromedar och kamel i tältet där ner. Kairos fjoll och se på mig, jag ser ut som en tjej. Nej. Kommer du ihåg den? Ja, det gör jag redan. Ponte min mamma den. Nej, du och jag sjöng den för henne. Men, det var inte det. Nu ska vi, umgås lite grann här. Får vi se hur vi tar vägen sen om vi sticker tillbaka till Strängnäs. Slottet. Slottet vill ska vi till. Ja. Det kommer lite människa härifrån. Håller hon göra så här, boda. Ja. Ja, nu håller hon på här. Ja. Ska vi säga hej då? Hej då. Ja, hej då.